Never find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right. It feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right. Till en ny måndagsvlogg. Vi är ju i Linköping och pluggar nu stenhårt inför tentan. Så det är ju fokus nu, tenta, tenta, tenta. Och så förhoppningsvis så går det väldigt, väldigt bra. För det har varit skönt att få lite medvind här i världen. Är det torsdag idag? Jag och Johanna har varit ute på morgonpromenad. Så att jag cyklar till henne, så ska vi äta frukost hos Johanna idag. Har vi föreläsning som första lektionen. Så att då kör vi föreläsningen på distans, fast hemma hos Johanna i hennes lägenhet. Parkerar man cykeln och sen så går man till Johanna här. Rapunzel, kasta ner ditt långa hår. Helskotta. Har du kläder? Ja. Gröten är förberedd dagen innan, för det är alltid mycket smidigare att bara ha allting klart på morgonen. Ja. Nille är ju inte sydda. Nej, vi kan inte kolla. Här har vi lunch. Potatis, gröna bönor, köttfärs, mandlar, lightsaft. Den här var faktiskt riktigt, riktigt jäkla god från Coop. Mellanmål, ägg, äpple, riskakor. Alltså man ser så förstörd ut nu, alltså vi är bara så förstörda. Skolan, just nu, man försöker i alla fall. Det är ett som är säkert. Klockan är nu 7, så nu ska vi sluta plugga. För att nu ser vi ut som två levande döda zombies. Så vi ska ta en liten promenad och sen så ska vi sova. För att vi har en tjej som är coronarädd som inte kan gå på gymmet. Och en tjej som har fuckat upp sin rygg totalt som inte kan gå på gymmet. Alltså det är så förstört nu. Ja, vi kommer komma tillbaka i livet vid sommaren. Och middag, samma måltid, nötter, köttfärs, potatis och gröna bönor. Framför YouTube. Är det bästa tidpunkten för mig att spela in den här videon? Nej, kommer vi hitta en bättre tidpunkt? Troligtvis inte. Så ska vi köra? Vi kör. Nej, nu är jag helt död. Klockan är typ 10 på kvällen. Och vi, jag och Johanna, jag tycker faktiskt att vi är väldigt duktiga. För att vi pluggar jättetidigt på morgonen till jättesent på kvällen. Och jag har haft så jädra ont i min ländrygg. Johanna var ju jättesnäll som åkte med mig ner till Kungsbacka. Och så att jag fick full behandling. För att jag... gjorde så jädra ont. Jag skulle stå och göra stångrodde. Och hela mina ligament i min rygg bara smällde ju. Så att jag fick cykla hem gråtandes från gymmet. Och sedan så var Johanna jättesnäll mot mig. Så att hon hjälpte mig att köra ner mig till Kungsbacka. Så jag fick behandling. Det känns bättre. Det gör fortfarande väldigt, väldigt, väldigt ont. Men jag har ju min familj som arbetar med sånt här också. Så att förhoppningsvis blir det väldigt bra, väldigt snart. Och jag vet att många av er har frågat om den här tavlan. Och att vet att jag ska gå igenom mer saker på tavlan. Och jag tycker det är jätteroligt. Det är bara att just nu så är det en tid i mitt liv. Där jag möter Johanna klockan 6.30 varje morgon. Och cyklar från henne klockan 8 på kvällen. Och man är så död. Och så ska man hinna laga mat. Man ska hinna duscha. Man ska hinna... ja, ni vet allting annat i livet man ska göra. Så att därav YouTube lite sådär nu. Men sen så blir det sommarlov och då jädrar Sverige. Då kör vi. Så att nu, jag har fått väldigt många förfrågningar om att göra typ lite diet och hur man kan lägga upp en diet. Så att jag tänkte visa lite exempel här nu. Ett exempel på hur man kan lägga upp sin diet. Om man vill testa att börja gå ner
lite vikt eftersom det är sommar och de flesta vill droppa lite. Dock om det är värt i år, det är ju nästa fråga, det är ju coronatider. Så det kanske inte är riktigt värt. Men, så här är ett exempel. Den här har jag gjort på 1800 kalorier. Och man kan ju ta bort lite, lägga till lite beroende på vad man tror. Men jag tycker att det här har varit typ ett bra start att börja på. Och sen så kan du utvärdera om du går upp och ner i vikt. Och då har du ungefär på vad du behöver göra. Så det här är ganska likt hur jag äter just nu och jag lägger upp en dag. Jag äter dock lite mer än 1-8 just nu. Men vad man hade kunnat lägga sig för att börja och sen gå upp och ner. Så ett exempel då. Vi kommer landa på 55 gram fett. Jag brukar säga att ish 1 gram fett per kilo kroppsvikt tycker jag man ska lägga på sig på som tjej. För att hålla hormoner och allting fungerande. Protein. Om vi, när det är en diet så tycker jag att man ska lägga sig ganska högt. Så mellan typ 2,5 till 3 gånger sin egen kroppsvikt. Och resterande mängd kolhydrater. Vart man ligger. Så att jag har typ 60 gram fett. Ish, får jag komma upp till 150 gram protein kanske. Och resterande mängd kolhydrater. Och så här brukar jag, eller så här hade jag lagt upp det för det schemat. Äta havregrynsgröt på morgonen med 45 gram havregryn, 100 gram äggvita, lite whey eller casein i för att man vill ha lite smak av gröten. Och där har vi mer protein. Och ett ägg för lite fett. Sen äta ett äpple på förmiddagen, en frukt. Sen vid 12, som det är lunch, så äter vi kyckling eller nötfärs, 120 gram. Och då är det 5% nötfärs. Sen antingen 200 gram potatis eller 40 gram okokt ris, pasta, burgur, couscous eller vad du nu vill ha. Och sedan så har vi lite grönsaker, 100 gram grönsaker ish. Halv matsked olivolja eller typ 8 mandlar eller lite avokado, 25 gram ungefär. Och sedan så har vi mellanmål, 3 ägg och 3 riskakor och ett äpple. Och sen så äter vi ju samma sak som lunchen igen till middag. Och sen som avslutning på dagen typ 200 gram kvarg, 40 gram casein, 10 stycken nötter. Så jag vet lite så här kontroversiellt att prata om väga maten och väga upp exakt. Men om man vill ha en förändring och veta vad man sysslar med så måste man ju veta hur mycket av allting man stoppar i sig. Så att det här är ett väldigt konkret, väldigt tydligt schema. Och jag åt så här faktiskt idag. Eller jag åt inte det här på kvällen då, för att på kvällen så går det utför för mig. Och då äter jag upp allt i mitt hem. Men ja. Inte på diet, men så är det när jag inte är på diet. Och när man är så här trött också. Och här då, om man sedan vill börja. Om man säger att man har velat öka det här schemat lite. Då har jag lagt in mer mat kring träning. Så middagen efter träning hade jag ökat upp kolhydraterna på. Och så hade jag även lagt till kolhydrater i shaken under träning. För det är mitt största tips. Alltså jag tycker det är så galet bra att träna med kolhydrater. Malt eller vitargo i shaken. Och där kan du ta typ, du kan bara ta 20 gram om du vill. Det behöver inte vara så mycket mer. Men jag tycker det är stor skillnad blandat med aminosyror. Ta bort någonting från det här schemat. Då hade jag valt att ta bort typ ett ägg och en riskaka. Ätit lite potatis på lunchen. Eller rispasta bulgur då man välja. Typ till 150. Och sen gått ner typ till 40 gram på havregrynen. Och börjat där. Så får man ha ett grundschema, utgå från det. Och sedan så är inte bågen säger inte allting. För att om man dricker och äter mer salt eller mindre salt så kan det gå upp och ner och hur som helst. Och man kan inte testa det här en vecka och bara oj, vad fick jag för resultat? Utan det tar tid. Det tar så mycket tid. Så man får ha tålamod, köra på det och testa. Så det här får bli veckans video tyvärr. Så ska jag hitta på någonting roligare sedan framöver. När vi får sommarlov och inte pluggar 24/7. Men hoppas det här kan vara lite för hjälp för att komma igång om man vill köra någon diet i sommar. Eller börja med det nu inför sommaren. Så säger jag puss och kram i den här videon. Så ses vi i nästa video.